Hej och hjärtligt välkomna till min kanal. Peter S heter jag. Och idag ska vi prata om det här mycket platta paketet ifrån Ikea. För vi ska prata om Ikea symfonisk tavelhögtalare. Den kanske mest prisvärda Sonos-kompatibla högtalaren på marknaden just nu. Den är 57 cm på bredden eller höjden, för den ligger ner just nu, medan den är 41 cm på kortsidan. Tjockleken är 6 cm. Och de här pluttarna, det är för att man ska kunna ändra de här fötterna här och få sätta den på högkant, vilket den ju naturligtvis ska vara ur ett estetiskt perspektiv när den står upp så. Här har vi hållare för väggmontering. Här bak har vi så vi kan stoppa in den 3,5 meter långa, ganska snygga textilbaserade kabel. Om vi inte behöver den så lång då. Vi börjar så här. Här finns en extra strömutgång, vilket gör att du kan seriekoppla strömmässigt två sådana här. Det gör ju naturligtvis inget för ljudet, utan det går via Sonos-systemet. Det går också att koppla in Ikeas nya Float-panel, trådfri kompatibel, som har en sån apparatkabel. De tidigare behövde ju en direktinstallation på elnätet. Det är max en sån eller en sån här högtalare. Utseendemässigt då, ja, den är ju jättestor och den i grunden så kanske det finns bättre högtalare att köpa om man bara de ska stå här på bordet. Den gör sig naturligt bäst på väggen. Antingen så eller så. För man kan ju säga som så att där det är snyggt med en tavla, där är det snyggt med den här. I detta fall så tror jag ändå jag vill sätta den så. Och fronten här går att ta bort och köpa andra mönster för ungefär 400 kronor. Plus minus en 100 beroende på vilket. Den här vita kan jag säga har redan börjat bli väldigt skitig. Men det är ju för att vi har tagit bort den och på den lite här under filmningen. Jag sa att den var en av de mest prisvärda, eller den mest prisvärda Sonos-högtalaren. Och så är fallet. Den kostar 1800 kronor. Men det är ju inte så högt upp till systerhögtalaren. Denna låter faktiskt som en Sonos One, nästan identiskt. Det finns små skillnader, men det är nog en fråga om akustik i rummet och så vidare. Så kalibrera med TruePlay och sen är man hemma. Men det är en stor rackare, så att har ni inte plats för den på väggen på det här sättet, där det här blir en grej, då skulle jag ändå rekommendera att gå upp 500 kronor till just Sonos One SL då. Den här funkar ju alldeles utmärkt, eller tillsammans med en annan, och skapa ett stereopar, precis som alla Sonos-högtalare. Det går också att ha den som bakhögtalare för en surround-anläggning ihop med Sonos Beam eller Sonos Arc. Tänk er då att den var mycket mindre. Tänk om Sonos kunde lansera en egen högtalare som man sätter så här på väggen. Kanske 1/4 så stor, gärna lite mindre. Alltså storlek som en Sonos One. Och sen så 3 cm tjock, alltså hälften så tjock som denna. Och sen så kan vi då sätta dem som bakhögtalare och även takhögtalare. Det vill säga att man gör så att vi kan få Dolby Atmos även ifrån Sonos Beam. Den som vänster, höger, mitten. Men sen så bakhögtalare och även takhögtalare. Och naturligtvis ihop även med Sonos Arc som ju idag har Atmos, men den skjuter ljudet upp. Och precis som att man sätter på 2 bakhögtalare på Sonos Arc, så avaktiveras bakre kanalen på Arcen. På samma sätt så kunde vi då sätta 2 högtalare i taket, eller flera för den delen. Och så avaktiveras den uppåtgående kanalen på Arcen, och så kan den använda den till annat istället. Det hade varit coolt. Jag har egentligen ingen kritik att ge den. Den låter över förväntan. Jag tror den skulle kanske låta som bokhyllehögtalaren. Kanske. Men som sagt, close an med Sonos One. AirPlay 2, Spotify Connect är det som gäller. Eller naturligtvis Sonos S2-appen då. Det hade varit nice om, och det är ju inte för sent att göra det från Ikeas håll, att släppa en LED-list som har en apparatkabelingång då, så att det går att koppla in den rakt på denna. Och sen så sätta den så att den skulle lysa upp här bakom. Det hade varit otroligt coolt.
Sen så hade det också naturligtvis varit lite häftigt om någon, det kanske inte blir Ikea utan det kanske blir någon annan, tar fram en tjänst där man kan beställa sina egna foton med det här tyget som ligger framför. Och sen så tror jag att vi kommer få se sådana här i var och varannat hem. Och med det så tackar jag för mig. Om du är intresserad av hur man kan få in en Sonos-högtalare så här på semestern. Om det inte är Move eller Roam som jag har Bluetooth. Då finns det en video på det också. Så kolla in den. Vi hörs och vi syns. Glöm inte att prenumerera. Ha det. Hej! In the stillness somewhere above